Okej, och lektion då, fem alltså del två av cellen, så ska vi lite titta närmare på olika andra organeller. Jag tänkte vi ska börja med cellväggen, efter cellväggen. Cellvägg har ju bara då växtceller, svampar och bakterieceller, inte djurceller. Och efter cellväggen så ska vi titta på cellmembranen lite kort här. Det kommer att komma som ett skilt kapitel senare. Efter cellmembranen hoppar vi in i cytoplasman, bara kort vad det är. Efter cytoplasman talar vi om vakuolen. Finns i växtceller, svampceller, vissa alger. Och sen efter vakuolen så hoppar vi in i kloroplasten där fotosyntesen sker och i mitokondrien. Och sen är alla delar färdiga, de viktigaste delarna i eukaryota cellen. Nå, som jag sa, svampcellerna och bakteriecellerna har cellvägg. Nå, vad är cellväggen i en växtcell uppbyggd av? Nå, om vi hoppar in i björkbladet så ser vi att i björkbladet så har vi det här, ser man tydligt i ett ljusmikroskop så ser man de gröna kloroplasterna, den tjocka cellväggen och så ser man ju cytoplasman som allt flyter i, består till stor del av vatten. Nå, om vi tittar närmare på den här cellväggen i det här björkbladet så hittar vi det viktigaste ämnet som bygger upp då de här största balkarna i hela den här strukturen. Det är de här gula strukturerna som heter cellulosa som man då lagar pappersmassa av. Bara cellulosa skulle inte fungera för cellväggen måste vara stark. Andra delarna som finns i cellväggen heter hemicellulosa, så jag brukar säga att när man gjuter en betongplatta brukar man sätta i sådana gjutbetonghjärn, alltså som gör att det inte ska spricka av kälen, och det är samma sak som när hemicellulosa gör här som ni ser. Det är betonghjärn som gör att den här cellväggen hålls stark. Nå, inte nog med det så ska man ju också hälla cement i för att få en sån här kaka, och det är pektiner som är sådana utfyllnad här och tunna trådar som ytterligare bygger ihop och binder samman de här cellulosa och hemicellulosa mikrofibrillerna. Och här ser ni cellmembranet, plasmamembranet som då finns under cellväggen i en växtcell, och där ser ni tjockleken på cellmembranet och tjockleken på växtcellens cellvägg. Finns som sagt enbart hos svampar, växter och bakterier. I svamparna är den uppbyggd av kitin som en polysaccharid, kitin i växtceller, cellulosa, polysaccharid och bakterier. Det är murein som också är en polysaccharid. Vad gör cellväggen? Den har egentligen bara en strukturell uppgift. Den upprätthåller cellens form. Och vad kan vi dra nytta av det? Jo, vi får pappersmassa. Det var cellväggen. Ingen desto mer funktion utan bara håller cellen i dess form. Och människan har lärt sig att använda cellväggen till att framställa papper. Cellmembranen som låg innanför cellvägg, djurcellerna har ju alla levande organismer har ett cellmembran, också virusen som inte räknas till levande. Virusen skäl ju cellmembranen av sin värdcell, alltså till exempel av våra celler. Ja, tittar vi närmare, vi har redan gått igenom det här med fosfolipider, och där har vi glycerolbollen, fettsyresvansen och kolesterol emellan. Och den där var ju hydrofil boll och hydrofoba svansar, och hydrofoba svansarna riktar sig mot varandra, hydrofila bollarna utåt mot vätskemiljön. Och det heter ju fosfolipid bilayer, fosfolipid dubbellager, för att det är två stycken fosfolipider som binder mot varandra genom hydrofoba delarna mot varandra. Cellmembranen har också kolhydrater på sin yta och ett protein. Har de också, de har proteiner på sin yta. Proteiner som löper hela vägen igenom lipidlagret heter integralproteiner, och proteiner som bara nuddar vid ytan, till exempel olika receptorer, heter perifera proteiner. Om en kolhydratkedja är fast vid ett ytprotein, ett perifert protein, så kallas det glykoprotein. Och om en kolhydratkedja är fast vid en glycerolboll så kallas det glykolipid, den delen som den är fast vid, glykosocker. Den är alltså, cellmembranen bestämmer vad som får komma in i cellen, vad som inte får komma in i cellen. Man brukar säga att den är halvgenomtränglig, alltså semipermeabel. Permeability är genomtränglighet och semi är halv. Och hur den kan vara semipermeabel, det ser vi här på den här bilden.
Vatten måste ju använda enskilda akvaporinkanaler för att vatten kan inte tränga igenom fett. Och därför gör ju den nu cellmembranen att vatten måste hitta andra vägar och då det är specifika vattenkanaler som den använder akvaporina. Andra ämnen som är stora kan inte tränga igenom de här små fosfolipiderna utan måste använda transportproteiner som är integralproteiner som kallas bärarmolekyler. Så cellmembranen bestämmer vad som får komma in och ut ur cellen, alltså semipermeabel portvakt. Består av fosfolipider och har också proteiner och kolhydrater på sin yta. Som ni såg här uppe. Cytoplasma är egentligen ordet cytoplasma. Cyto är ju cell. Cytologerna studerar cellbiologi. Och plasma är en massa. I högstadiet brukar man lära sig att cytoplasman är vätskan som allt flyter i. Det är en sanning med modifikation. Alla celldelar, Golgiapparaten, ribosomerna, endoplasmatiska nätverket, alla delar av mitokondrier, kloroplaster hör till cytoplasman, cellmassan. Så det är inte bara vätskan utan det är också allt som flyter i vätskan. Består till 70% av vatten och proteiner och sockerarter och alla kemiska processer i cellen sker här. Växter och svampar har en sak som inte djurceller har och det är vakuol som är en mycket viktig organell. Vakuolen är otroligt stor i gamla växtceller som ni ser här. Där har ni kloroplaster. Ni ser hur stora kloroplasterna kan bli med stärkelsekon inuti och klorofyll här emellan. Och här har ni vakuolen då inne i växtcellen. Ganska olika än vad ni är vana att se växtceller från skolböcker. Turgotryck är alltså vätskespänningen som växtceller behöver för de har inget skelett. Det uppkommer i denna vakuol, alltså när växten har rotkontakt till marken, till vatten, så hålls de här vakuolerna uppspända genom att vatten sugs in och spänner ut dessa vakuolväggar. Som ni ser, turgor pressure håller trycket inne i vakuolen. Om ni klipper av växten så att det inte mer kommer vatten in genom rötterna och veddelen upp i bladens och stammens vakuoler så minskar turgotrycket och på detta sätt så blir det ju det här sloka växten. Så turgotrycket gör alltså att växten hålls upprätt så länge växten har rotkontakt och det sker in i vakuolen genom turgor. Kloroplaster är den viktigaste delen i växtceller. Utan de här kloroplasterna så skulle vi inte ha syre i atmosfären. Orsaken till att de är gröna, här ser ni hur mycket en enskild växtcell kan innehålla. Så den är ju fullproppad med kloroplaster. Och där ser ni en svepelektronisk mikroskopisk bild på en kloroplast och hur de ser ut. Och färgen är ju grön som man alltid hittar, då vet man att det är en kloroplast. Den utför fotosyntes, det vill säga vatten från jorden, koldioxid från luften tas in via klyvöppningarna. Omvandlas med hjälp av solljus till socker och syre genom att solljuset spjälkar H2O till syre och vete. Vete fortsätter in i kloroplasten till en annan reaktion där koldioxid och vete och energi reagerar och bildar socker. Så fotosyntesen består av två delar. En fotolytisk ljusspjälkning av vatten i syre och vete. Syre far ut och vete fortsätter till socker. Producerande delen av fotosyntesen, mörkerreaktionen som sker här inne också i kloroplasten. Så att vatten och koldioxid och solenergi blir socker och syre. Nå, det som är ganska intressant med den här kloroplasten är att om man börjar titta på den så hittar man att den har eget DNA. Den är exakt lika stor som en bakterie. Den kan dela sig själv genom att ett protein snörjar om här runt kloroplastens mitt. Och drar isär och bildar två stycken nya kloroplaster. Den kan dela sig. Och det här proteinet som gör det är samma som alla bakterier har. Tittar man närmare på DNA inne i den här så ser vi att det är exakt likadan genstruktur och molekylär struktur på det här DNA som bakterierna har. Den har också plasmider, alltså samma små DNA-ringar som alla bakterier har. Och det här betyder att troligen har kloroplasten och mitokondrien någon gång i tiden i evolutionen för 1,5 miljarder år sedan varit bakterier som
har kommit in i en urcell och börjat samarbeta och bilda organeller. Det kallas endosymbiosteorin. Mitokondrien har samma evolutionära bakgrund som kloroplasten. Och här ser ni att mitokondrien är samma bakteriestorlek, har ett veckat inre membran, har inget klorofyll. Den är alltså inte fotosyntetiserande organell, utan den förbränner socker och syre från fotosyntesen till vatten, koldioxid och ATP, adenosintrisfosfatenergi, som gör att vi orkar leva och röra på oss, alla levande organismer. ATP är alltså alla organismers det här kemiska energi. Och de här mitokondrierna finns i både växtceller, djurceller, svampceller, men inte i prokaryoter, och det är ganska enkelt, för du kan ju inte sätta in en bakteriestorleksorganell i en bakterie, för att lika stora delar är ganska svåra att stuva in i varandra. Och det är på grund av den evolutionära endosymbiosbakgrunden som både kloroplasten och mitokondrien delar. Nå, mitokondrien kan faktiskt, om syret tar slut, börja producera mjölksyra. Och det här mjölksyran är ju ett gift för cellerna och kroppen, men det är en säkerhetsventil som att om syret tar slut så kan ännu anaerobt producera små mängder ATP. Om inte mjölksyra skulle kunna bildas, så då skulle helt enkelt cellvävnaden dö. Nå, det som vi nu har gått igenom här var alltså cellväggen, cellväggens uppbyggnad, cellulosa, pektin och hemicellulosa finns bara i svampceller, kitin, chitin, växtceller, cellulosa och bakterien, murein. Uppgiften är att upprätthålla cellens form. Cellmembranet är semipermeabelt, halvgenomträngligt, består av fosfolipider, glycerol, boll, fettsyre, svans, hydrofoba, hydrofila och bildar ett dubbellager. Dessutom finns det inbäddat kolesterol på ytan, kolhydratkedjor och proteiner antingen genom hela membranet, integralproteiner eller perifera proteiner på ytan. Bestämmer vad som får komma in, endosymbios, alltså in i cellen endosymbios och ut ur cellen exocytos. Cytoplasman är cellmassan, alltså alla organeller och vatten. Vattenlösningen som allting flyter i, det är cytoplasman i ett nötskal. Vakuolen är specifikt för svamp och växtceller, och den gör att växterna hålls upprätt genom turgotrycket så länge växterna har rotkontakt och bladen får vatten via veddelen inne i ledningsvävnaden. Alltså xylemdelen transporterar vatten uppåt och floemdelen, sildelen, transporterar socker neråt till rötterna. Två rör för olika ämnen i ledningsvävnaden. Kloroplasten sköter om fotosyntesen, det vill säga 6CO2 plus 6H2O plus solenergi blir C6H12O6, socker plus 6 syremolekyler O2. Och på det här sättet så finns alla aeroba organismer på jorden, och autotroferna producerar socker och syre, alltså växterna, så att heterotroferna och djuren kan finnas. Och kloroplasten och mitokondrien har troligen varit bakterier i tidigare evolutionen, och de har kommit in i en urcell och börjat samarbeta, och de som fick autotrofa bakterier in sig blev växtceller, och de som fick bara heterotrofa, alltså som blev mitokondrier, så de blev djurceller och svampceller. Mitokondrien har eget DNA, mitokondrien har egna ribosomer, mitokondrien kan dela sig självständigt, mitokondriens DNA är uppbyggt som bakteriernas, och de har plasmider och allt annat, det vill säga den kan själv producera vissa proteiner, och den har också uppkommit genom endosymbios. Och mitokondrien sköter om cellandningen, alltså förbränning av socker och syre som vi får från luften via lungorna och från födan socker, och bildar adenosin trisfosfat ATP som är energi. Tar syre slut så kan muskelceller bilda mjölksyra. Prokaryota celler finns det många av. De hinner jag inte ha desto mer nu.